Varmt välkommen in i schacket och till SM6 Yrson Air. Och på den här YouTube-kanalen pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio, så varmt välkommen. Och idag ska vi prata om det som finns i den här pouchen ifrån Digrig, Colorado, USA. Här finns nämligen bland annat ett ljudkortsinterface som är anpassat för Yaesu 891. Jajamensan, den är mycket populära stationen för att köra mobilt, köra portabelt men även ha hemma i schacket. En mycket rejäl och robust rigg, men som behöver ett ljudkortinterface för att kunna klara digitala moder. Och här har Digrig tillverkat ett mycket bra sådant ljudkortinterface som också har integrerad riggstyrning. Väldigt bra. Här finns också en GPS-puck som möjliggör att vi kan ha perfekt tidssynkronisering när man kör till exempel digitala moder som FT8. Så det ska vi titta närmare på. Vi ska titta närmare på givetvis innehållet här i. Vi ska titta närmare på hur vi ställer in våran radio, men också WSJTX. Så du kommer igång med ditt Digrig för just Yaesu 891. Så häng med! November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover. Det ska bli så kul att få prova den här Digrig-interfacet för just Yaesu 891. Jag har själv ett ljudkortsinterface från Digrig tidigare. Vi ska titta närmare på alla deras olika interface. De var nämligen 3 stycken olika. Jag har ett till min Yaesu FTM 500 för min OPRS-nod. Men det här interfacet är då specialanpassat just till Yaesu 891. Och de har ju riktigt trevlig pouch tycker jag. Och de har en patch. För mig som gillar patchar så är det självklart att man blir lite... Tycker det är riktigt trevligt här. Ham Radio Equipment, Digrig. Riktigt trevligt. Och när jag öppnar här idag och redan tjuvtittar på produkterna så har vi själva interfacet. Ja, som ni ser här så är det väldigt litet. Det är ju liksom mindre än halva min tumme nästan. Så riktigt trevligt. Här står det då Digrig DR891 som det heter. Och här har vi då ingång för USB och audio. Här är också då utgång ifrån utav USB-C. Du ska alldeles strax få se alltihopa lite mer i närbild. Jag har ingen autofokus på här nu, men vi tittar på det i närbild här alldeles strax. Med ett mycket litet interface som är väldigt bra när man kör lite portabelt, eller varför ska man ha ett stort interface överhuvudtaget? Det finns ju ingen anledning. Och Yaesu 891 kräver ju då att man har 2 stycken kablar. Det kräver ju dels då att man har själva till riggstyrningen och för då själva ljudkortet. Ljuddelen. Så här har man då en kabel då för riggstyrningen. Och det kan man givetvis ha en vanlig kabel som man normalt använder då som går till USB-C. Men då tar vi det upp flera stycken portar på din PC till exempel. Och det här möjliggör då att du kan integrera både ljudkortet och riggstyrningen i samma USB-ingång då, eller USB-utgång. Och det är ju väldigt finurligt tycker jag. Här har vi då själva riggstyrningskabeln och är det 3 sleeves på den och en sån här DIN-kontakt. Det finns lite friter på och det finns även friter då på den här riggstyrningskabeln och det är också 3 sleeves på denna. Och tanken är ju då att man helt enkelt kopplar i den röda. I det röda är ju väldigt smidigt med tydlig angivning. Jag vet ju en del interface jag körde till Segu hade ju inga märken alls om jag inte missminner mig. Jag hade till min X5105, det var helt hopplöst. När man körde dem original. Och då här har vi då audiokabeln. Så är det nämligen 2 kablar och då går det inte ihop. Och i det fallet kan det vara väldigt smidigt att det är 2 separata kablar. De har ju lösningar ibland då där det går som en kabel tillsammans här. Men i det fallet så är det gott att kunna ha lite delning på de här. Så att det är inte alls en nackdel utan en fördel tycker jag. Och då har vi fått ihop alltihopa till en USB-utgång och sen en ingång i datorn. Här kan man då välja att köra USB-C till USB-C då eller USB-C till vanlig USB-A heter det väl. Så det är ju riktigt finurligt. Så vi minskar ju så att säga antalet ingångar då till datorn. Det är ju riktigt toppenbra. Inte nog med att Digrig har gjort det fantastiska interfacet som möjliggör både riggstyrning och ljudkort. Så har de också en GPS-puck som du kan koppla till just det här ljudkortsinterfacet. Så här ser själva USB-pucken ut, inga konstigheter. Där har du själva USB. Stoppar in den här kabeln.
Så, och det här ansluter då till själva ljudkortsinterfacet som då möjliggör att få till perfekt tidssynkronisering, så vilket kan vara känsligt när man till exempel använder Windows. Det ska jag också titta närmare på, fast det gör vi i en annan film. Men det här är ju riktigt nice att det går att få till så här på samma sätt och med samma strömförsörjning. Tummen upp för Digris GPS-möjlighet. Jag har ju kopplat då in själva ljudkortsinterfacet till min Yaesu. Ja, här har vi då själva riggstyrningen och den kontakten är ju ganska självmarkerande. Sedan har vi själva ljudkortsdelen och här har jag kopplat tunen här FC50 till, och den ska ju vara närmast själva koaxialkontakten här. Så då är det nästa kontakt, och här gäller det att vara lite försiktig så man inte böjer till de här stiften. Så man tittar ordentligt. Så, och så enkelt är det faktiskt. Så det är inte konstigare än så här. Nu följer det inte med någon USB-C-kabel där eller så. Men det får man ju då ha en USB-C till C eller till A. Och det har jag här, och nu ska jag då ansluta den bak till datorn. Så ska vi alldeles strax vända på grejen här och komma igång. På digrig.net så hittar du all information du behöver om Digrig Ham Radio Equipment. Här finns det riktigt bra översikt över deras olika produkter och hur de fungerar tillsammans, olika kablar och så vidare. Och en riktigt bra manual för hur du ställer in din Yaesu 891 bland annat. Så jag tänker att vi ska ta en titt här så du får bekanta dig mer med digrig.net. På Digrig startsida så hittar du all information du behöver för att komma igång med Digrig-interfacen. Här finns det en manual om Digrig Lite Setup Manual. Riktigt bra. Och det finns 3 stycken olika Digrig Interface. Vi ska alldeles strax titta på de här. Här har vi Digrig DR891 Setup Manual då, för Yaesu 891 som vi mer noggrant ska gå igenom här tillsammans. Och här ser vi då en bild på de här 3 stycken olika, och här har vi då en artikel om vilken modell man ska välja, hur de fungerar. Här har vi Lite-varianten som är då tänkt att använda till din Android-platta till exempel, en handapparat. Här har vi då Digrig 891 och Mobile som är då tänkt att använda tillsammans med de flesta olika radioprodukterna du behöver koppla till för att använda ett interface. Och Mobile använder jag själv då till min Yaesu FDM 500 för att köra som APRS-nod. Och den här kan jag väl delvis också köra med 891, men jag kan inte få med alla funktioner som riggstyrning och allting är samma, vilket gör det då möjligt med den här 891. Men Mobile är själva grundversionen och säkerligen det mest sålda också. Så jag klickar på Choose in Digrig modell och får då en översikt över de olika hårdvarorna och länkar till de olika produkterna. Här har vi då Mobile, Lite och 891 och även då för en översikt över Vox PTT-kablar. Så här kan man gå in då och läsa lite grann över hur det fungerar för de här olika delarna, kablar och CAT-kontroll, PTT-metoder och så vidare. En riktigt bra översikt. Men om vi går här till Digrig Mobile då, som kanske då är det mest använda. Själva interfacet här. Och här ser vi då att den är ju fantastiskt billig. Under $50 just nu då. Och här då kan man då använda den till en rad olika radioapparater. Där ser vi att de har den till en X5105. Och fungerar ju säkerligen mycket bättre än Sigus egna. Vilket jag hade innan som var helt hopplös. Här har vi då till G90. Trevligt. Och ja, vackert. Här har vi till K3 som fungerar också bra här. Bra. Och sen har vi då Digrig 891. Och den blir då något dyrare. Men då har vi allting i ett paket. Så den är vi inte dyrare helt enkelt. Utan det är ju själva då interfacet och 2 kablar till som ett paket helt enkelt. Då så under $80. Och här har man då med en peng och man ser verkligen hur liten den är. Och ja, check installation här. Fina bilder och man ser också hur det kommer packat. Liten fältbild också. Och vad mer här? Support compatible connectivity to our Yaesu 891, audio, PTT och CAT över en enda USB connection. Mycket bra.
och så vidare och så vidare. Här. Allting man kan förvänta sig hur det ska fungera när allting fungerar som man tycker att det bör helt enkelt. Det finns också den här manualen vi kommer gå igenom. Här finns det också en bild på den här kitten som är också med. Vi ska ta och prova en annan film här. Den här USB-pucken med kabeln. Och helt enkelt så ser man här att man då tar bort ena kabeln på interfacet och stoppar in själva GPS-puckens koppling där. Det ska vi gå igenom tillsammans här i en film. Absolut. Ja, och priset här då är ju $1995 och är ju väldigt överkomligt. Och fördelen då med den här jämfört med till exempel med andra GPS-puckar man kan köpa till och göra detta. Det är helt enkelt att de är då 3 slivs, det vill säga att du då kan strömförsörjning koppla det här direkt då till ditt interface och du kan då använda en USB-ingång. Det är det som är det finurliga här då. Det är mest finurliga i alla fall. Ja, riktigt bra det här. Det med att välja kabel till sitt interface är väl det som är det klurigaste i det hela. Men då går man till References och så klickar man på Selecting Cables så kommer man till den här sidan. Här finns det också en bra beskrivning och löpande text. Och när man går ner här så ser man helt enkelt olika modeller. Så man kan lugnt gå igenom och hitta sin modell. Och det är väldigt många radapparater som Digirig stödjer och har då kontakter till. Här kan vi titta på Yaesu FDM 500 som jag har kablat till. Och här kan man då se att det då finns en Yaesu FDM Mini 10 kabel och här finns det beroende på hur många board du vill ha 1200 eller 9600. Så det måste man givetvis ta och fundera på vilken som passar den ändamål man vill ha. Och då ser också kablarna givetvis olika ut. Har man minsta fundering så finns det text till här som beskriver de olika funktionerna. Man kan också då kontakta Digirig på deras supportsida och ställa frågor om man får väldigt fort svar. Jag har själv skickat in och ställt frågor kring mina funderingar när jag skulle komma igång själv med min FDM 500 som OPRS nod och fick rätt vägledning helt enkelt här. Vilket som då fungerar bäst. Så använd den möjligheten givetvis så att du känner dig trygg i ditt köp. Så hoppas jag säkert att du kommer att lyckas på ett bra sätt. Här har ni då klickat mig fram till setup-manualen för Digirig DR891. Jag tänker att vi ska gå igenom dem tillsammans. Vi kan konfigurera JSON och här finns det då en översikt på över vad man får med i det paketet som vi tidigare gått igenom. Här finns också då en beskrivning på vad som är under the hood så att säga. Och så man klart och tydligt vet som radioamatör hur det fungerar. Och här finns också bild på hur man kopplar in det. Som jag då också visat här. Och det är absolut inga konstigheter. Och mer. Här kan man också då för att gå in hur det ser ut i devices på din dator. Här har man då en Windows-dator hur det ser ut. Finns det då en bra manual för hur man tar fram detta och kan hitta de här sakerna. Här har vi då transceiver setting som vi då ska gå in genom menyn här och göra tillsammans. Så finns det då tydligt beskrivet över vilken meny jag ska ha vilken inställning för att få detta att fungera. Och här också installationsrutiner då, eller software settings då bland annat för WSJTX, MMS, STV, FDigi, Winlink, ES8 Call, ja, med mera. Så det finns ju riktigt bra översikter här. Så du kommer igång helt enkelt med just det programmet som du är intresserad av tillsammans då med Digirig interfacet. Jag har nu fronten på 891. Jag tänker att jag ska då gå in i menyn. Och det gör jag precis som det står i beskrivningen. Jag trycker in F. Och sedan ska jag ta ut till meny 0506. Och Yaesu 891 har ju en väldigt lång meny. Så det är bara att scrolla sig fram. Cut rate den står på 19.200 bps. Men vi tar och ställer den som manualen här på 9.600. Sedan går vi till 07. Precis, och här rekommenderar man då 1000. Här var det 10 millisekunder. 058 RTSen, det ska vara disable då vi här. 0712 går vi ner till nu. PC keying ska vara off, bra. 0801
Datamod PSK. Och vi ska ha hours här. Bra, vi går till 805. Här ska vi ha off. Data locust frequency off. Och det är väl lite tyck och smak tänker jag. För att om man tittar i andra instruktioner så har jag ju ställt in andra delar här. Jag har ställt in 300 med mening här. Jag tänker att jag ställer in det som de rekommenderar. Ska vi prova detta så kanske jag gör en uppföljande video för lite djupare inställningar för 891. Men vi sätter den på 300. Jag tror annars, eller vi sätter den på off med 300 tror jag annars var bra. Men vi följer instruktionen här så ser vi hur allting fungerar. Ska vi välja den? Den ska vara off. Och så tar vi 809. Data select rear. Vilket det ska vara. Sen har vi 10. DAKU. Vilket det ska vara. Vi tittar på 11. 50% är väl lagom. Sen har vi 12. Och här kör vi ju alltid USB. Så det ska vi ta och ändra givetvis. Och sedan har vi 16.03. Då scrollar vi lite bit här. Och 40 watt har de satt in som ett exempel. Ja, det kan man absolut ha. Och det tänker jag väl någon slags max här när man kör FT8. Så på den här. 16.14 är nästa meny. Ska vi se data. Gainen är 50. Precis, det är en väldigt lämplig gain och ha inställt tycker jag. Så gör man resten av jobbet både med ljudkortet eller volymen då i datorn gissar jag. Och då med själva WSJTX. I vårt fall när vi ska prova FT8 här. Nästa steg blir då att ställa in WSJTX. Och här ser vi då ett exempel i manualen för Digrig 891. Hur man då kan ställa in serial cut settings. Så det ska vi ta och göra nu med hjälp av den här bilden. Då har jag precis startat upp WSJTX. Och du kan också se här en kamerabild på Yaesu 891 i realtid. Du ser det att det står DU, det vill säga digitalt USB. Och det har vi då fått tack vare att vi har gjort de inställningar som vi gjort utifrån Digrigs hänvisningar och att Digrigen då också är ikopplad. Här så går jag till Preferences och här kan jag då klart och tydligt se mina tidigare inställningar, SM6YC och lokatorn. Utan vi ska ju direkt gå till radion här. Och nu tittar jag då på de inställningar som finns på Digrigs hemsida utifrån den setupen där. Och då har jag valt Yaesu 891. Jag har då hittat upp min seriella port. Som i mitt fall heter det här. Jag har då bandraten 9600. Precis som jag ställt in på radion. Databits 8. Stopbits 2. Handshaking none. PTT-metoden är cut. Och sen har jag mode, data packet och splitter. Använder jag fake it. Och jag kan också trycka på test. Då blir det en grön och då ser man att allting fungerar. När man går till audio så gäller det då att välja själva ljudkortsinterfacet. Jag har en max, då heter det USB Audio Device som jag då har valt. Och det är alltså de här två inställningarna. Det gäller att hitta den seriella porten. Och det testar man då utifrån att trycka på cut eller går in då och tittar i funktionshanteraren. Jag tittar här på audio och tittar på då att jag valt då rätt ljudkort. Och sedan är det okej och sedan är jag igång. Så kul att få igång med Digrigs ljudkortsinterface till Yaesu 891. Perfekt när man är schacket, perfekt mobilt, perfekt när man är portabelt, litet, lättmonterat, väger ingenting men ändå rejält byggt. Verkligen toppen. Och ja, enkelt att konfigurera alltihopa och komma igång. Så riktigt bra. Stort tack till Digrig för en rejält bra produkt. Vi kommer titta närmare på själva GPS-pucken och tidssynkronisering i en annan film. Så glöm inte att klicka i att du ska följa och klicka i den här ringklockan. Att du får ett meddelande när nästa film kommer. Så hoppas jag att vi syns snart igen. Jag önskar en riktigt skön fortsättning på sommaren och på återhörande. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.